och välkomna tillbaka till Rickard och Klarts VM-tips dubbelprogram med mig, Ulrik Sandebäck, och framförallt med Melke Sandebäck. Dagens program görs i samarbete av världens största spelbolag, Bet365. Bet365 som har kvar sin klassiska bonus där de dubblar pengarna upp till 1250 kronor i spelkrediter, som man kallar det. Ja, en bra bonus, väl värd att testa. Bet365 har ju ett enormt utbud på VM såklart. Måndagens matcher är ju hyperintressanta. Det är ju omgång 2 vi är inne i, och här har vi då spelschemat idag. Vi börjar med Kamerun, Serbien. Sen kommer eftermiddagsmatchen Sydkorea, Ghana. Sen Brasilien, Schweiz, och sen avslutar vi med Portugal, Uruguay. Och efter benat ut de här matcherna, Melke, så är det du som börjar med Brasilien, Schweiz klockan 17. Ja, det var ju när vi spelade in detta gårdagens matcher, och det var ju otroligt intressant. Man har behövt vänta ett tag innan man har fått se de här lagen lira. Det var väl nästan fem dagar innan man fick se de här från VM-premiären. Men Brasilien blev man ju inte besviken av. Var ju otroligt fina. Vi trodde ju lite mer på Serbien. Mm. Men efter det drömmålet Richarlison gör, kan nog bli turneringens mål, så faller Serbien ihop och hade inte mycket efter det, mycket att ge efter det. Så att Brasilien tycker jag spelade verkligen stabilt, och det var ingen chans till skrällägen som det har varit i andra matcher, som Belgien till exempel, eller där var Argentina förlorade, eller där var Tyskland förlorade. Så jag tror jag fortsätter på det spåret, att Brasilien är stabila mot de här lite sämre europeiska nationerna, och det gör att jag kommer spela minus 1,5 till Brasilien mot Serbien, eller mot Schweiz. Schweiz som lyckades vinna sin första match mot Kamerun, men jag håller inte Kamerun så högt. De har inga jättevärldsstjärnor som vissa andra afrikanska lag har. De har väl en med forwarden i Bayern München har de väl, men inget mer än det, och var halvbleka mot Schweiz. Och Schweiz tror jag är lite samma läge som Serbien är i här, och det kommer göra att jag kommer lira minus 1,5 här för att Brasilien ska bli klara gruppettor och kunna sedan vila spelare efter denna match. Så att jag lirar minus 1,5. Jag håller med där. Man trodde att Serbien skulle kunna bjuda upp till dans, och men de vek ner sig fullständigt. De körde ju lite Sverige-taktik mot Spanien i förra mästerskapet. Enda skillnaden var ju att Brasilien hittar ju målet. Det gör ju oftast inte alltid Spanien. Brasilien var ju grymt effektiva på att vinna tillbaka boll och gav ju aldrig Serbien en chans. Så att Brasilien är det laget som har övertygat mest i första omgången, vill jag påstå, ihop då med Spanien. Så jag tror Schweiz får verkligen bekänna färg här också. Så det är ett fint spel på Bet365. Till 2,07 ger det just nu. Brasilien minus 1,5. Jag fullbordar den här dubben med att ta kvällsmatchen Portugal-Uruguay, en etta. Vi får just nu 1,96 på Bet365, och det gör ju att dubbeloddset blir 4,10 ungefär. Ja. Portugal inledde ju VM:et bra, måste jag säga. Slog ju Ghana med 3-2. Gick ju fram till en 3-1-ledning innan Ghana väldigt sent reducerade. Och Portugal är ju ett helt... De kanske har det bästa laget genom alla tider till och med nu. Ronaldo är förvisso inte riktigt lika bra längre, men de har ju mer ett lag nu. De har ju världsspelare på varje position. Så Portugal är en luring i det här VM:et, måste jag säga. Med så många fina spelare i... hämtat ju massor av spelare från Premier League. Vad har vi då att säga om Uruguay? Jag tycker det var en jättebesvikelse i premiären. Spelade otroligt fegt, riskminimerade mot ett så pass ganska svagt lag som Sydkorea. Och blev 0-0. Skapade i princip ingenting. Ville nästan ingenting. Fast man har så bra forward, men har man 9 spelare bakom bollen hela tiden, så är det inte så lätt för Nunes och Suarez att göra någonting. Så jag tror Portugal är ett mycket bättre lag, vill mer, kan mer och vinner den här matchen. Eller har bra chans till att vinna matchen. I varje fall. Melke, jag vet inte vad du säger. Nej, jag blev också besviken av Uruguay. Melke, jag vet inte vad du säger. Jag blev väldigt besviken på Uruguay. Men det är så att
de har bra forward, så mittfält, men kanske inte har det här bakåt som man behöver ha för att börja upp spelen och börja ha kontroll över matcher och börja ta över matcher som till exempel Brasilien har med Marquinhos och Thiago Silva, eller som Spanien har när med Rodri och Laporte, där var det två spelskickliga mittbackar och bra ytterbackar som har kontroll på matchen i det offensiva spelet. Och ja, Portugal vill nog säkert bli klara gruppet där redan inför tredje omgången och kunna vila lite spelare. Till exempel Ronaldo är ju inte 25 längre, utan han är väl snart upp mot 40, och då kan man inte gå fullt i 90 minuter i tre matcher i rad och sedan vara 100% i form till en åttondel. Så att jag tror verkligen att Portugal vill stänga denna gruppen lite, en bland de tuffare grupperna i VM, och göra det efter omgång två är ju fantastiskt bra. Ja, men gott. Då ser vi dubben här då. Då är det Brasilien, Schweiz, etta, minus 1,5 mål. Portugal, Uruguay, etta. Det är 4-10 hos världens största spelbolag, bättre än 65. Och som sagt, de har en bra bonus där man dubblar pengarna upp till 1250 kronor. Så ja, vi säger adjö med detta och lycka till med liden. Glöm inte att prenumerera nu där nere. Ha det bra nu. Hej. Ha det bra. Hej.